Den tycker inte att jag behandlar den bra, verkar som. Nej. Jag vet inte vad det är som händer riktigt. Det här är Matkanalen av Arla. Jag heter Frida Lund och idag har jag bjudit in Jonas Andersson. Välkommen tillbaka. Tackar. Vi ska idag stå rygg mot rygg och laga en rätt. Och du ska bara lyssna på vad jag säger, inte tjuvkika. Och så ska du återskapa precis samma rätt som jag lagar. Okej, all right. Och vad tänker du på när jag säger ravioli? Ja. Åh, vänta, nu! Jonas, du har ju varit med en gång förut och då stod du rygg mot rygg med Nisse Hallberg och Årets kock 2017. Nu står det så på olika... Ja, men det börjar bubbla i fel kastrull här. Nu är... Hur tyckte du att det gick? Jag skulle inte säga att det var inte min starkaste insats faktiskt. Nej. Men mycket av det är på grund av själva spisen faktiskt, måste jag säga. Det är som en rymdstation där. Nu har jag pluggat på alla, eller de flesta manualerna. Vad härligt. Vi har lite kokande vatten framför oss och vi ska blanchera spenat. Så vi börjar med att dra i spenaten i vattnet. Hela den här spenathögen här? Ja, du kör i så gott du kan. Är det här spenat? Ja, det måste det vara. Oj, det var mycket löv för liten kastrull. Ja, men spenaten minskar ju väldigt mycket. Okay. Så du kan ju använda ett redskap och trycka ner den när du känner att den är full. Sen så kommer vi ta vårt durkslag. Durkslag. När spenaten är mjuk och fin. Ja, där är durkslag. Tomaten. Spenaten. Ja, spenaten. Vi ska ta våran cottage cheese. Du har också en våg framför dig. Du börjar med att ställa bunken på vågen med bunken på så att den nollas. Just det. Ja, nu är det... Nu, det verkar vara något fel på vågen. Testa att trycka lite på olika ställen. Är det någon sorts on-funktion på den här? Ja, eller? Du trycker på on. Aha, on. Vart är on då? Det brukar stå on. Sen tar vi 70 gram parmesan som vi river ner. Vi har haft i keson, eller hur? Vi har haft i keson och nu tar vi parmesanen. Ja, just det. Sen ska vi mixa allt det här. Mm, just det. Och sen häller jag ner det här det, nollade jag min... i ja, min mixer. Alltihop. Tycker du det känns skillnad mot sist du var här? Ja, men nu också när man har gjort det en gång innan, då blir man ju mer van, tänker jag. Mm. Så att man är van med tempot. Sen ska vi klämma ut allt vatten ur spenaten. Och det är för att inte pastan sen ska bli vattnig och geggig. Du hade ju en YouTube-kanal, men nu har du inte det längre. Vad gör du nu då? Nej, precis. Nej, nu jag har blivit en podcaster istället. Ah. Så att jag har bara bytt ut själva forumet. Ja, vad härligt. En poddkille. Ja, exakt. Nu kommer jag riva 2/3 citron ner i den här fyllningen. Okej. Okay. Så, och sen så tar jag ett ägg och knäcker ner. Just det. Vi ska ha lite muskotnöt, typ 2-3 kryddmått. Lite citron. Och så lite salt och peppar såklart. Ja. Nu kommer jag sätta på pastavattnet här så länge. Full kareta på spisen och sen saltar jag rikligt i vattnet. Och när jag säger rikligt så menar jag verkligen rikligt. Rikligt, precis. Men det är ju viktigt har jag hört. Säger du stopp? Ja, det är stopp. Okej. Okay. Så, nu mixar jag. Ja då. Hur känns det? Är du med? Ja då. Jag tror inte jag ligger efter någonting den här gången. Vad bra. Vi kör i smeten i spritspåsen. Vi har ju lite cottage cheese och spenat och citron, muskot. Men ravioli kan man fylla med nästan vad som helst. Det är perfekt rensmat. Du kan mixa ner lite paprika som du har rostat eller tomater eller någon ost. Vad som helst blir jättegott. Så sen snurrar jag ihop den här spritspåsen och lägger den åt sidan för nu är det dags för pastadegen. Ja, här var den här påsen. Vi tar kniven och delar pastadegen i 4 delar, precis som du skulle delat en tårta. Och sen så tar du en utav delarna, mjölar lite grann och så formar vi en rektangel med fingrarna som är kanske 1/2 centimeter tjock. Okej. Du behöver inte vara rädd för att dra i degen, den tål det. Sen ska vi köra degen i pastamaskinen och då ställer vi in den på nummer 1. Första varvet drar vi igenom degen och sen viker vi degen med ändarna
en gång och kör igenom den 4-5 gånger till på första. Så kommer det ut någon liten, kommer ut pasta här på andra sidan? Ja, precis. Så fångar du upp den. Om du känner att degen... Jaha, fångar jag upp det. Okay. Men vi kör igenom som sagt 4-5 gånger på ettan. Sen ska vi byta till nummer två. Jag vet inte, det känns som att den... Den tycker inte att jag behandlar den bra, verkar som. Hur menar du? Alltså, när jag vevar ut den, då... Då mår den inte bra alls, faktiskt. Nej. Jag vet inte vad det är som händer riktigt. Jag kör sista steget här nu och det är steg nummer 7. Okej. Okay. Så där, nu ser man hur tunn och fin den är och att man liksom kan se skuggorna emellan. Ja. Nu lägger skuggorna jag ut emellan. Den framför mig. Den här står ju på 9 nu från början. Oj, du började med 9. Ja, eller den råkade vara inställd. Jag trodde... Ja, jag förstår. Det är ju väldigt jag trodde tungt. Du var... Ja, men... Oj. Men hur fick du igenom den på 9? Jag vet inte, jag kämpade. Jag sa att jag vevade snabbt. Det låter som att det är lite stressigt där på andra sidan. Åh, vänta, nu tycker jag att det börjar se väldigt vackert ut här. Ja, vad bra. Man får vara lite snabb när man gör ravioli, för man vill inte att degen ska hinna torka så att den inte går att sen stansa ut. Nej. Så att vi ska ha två liksom långa såna här svångar. Svångar, ja. Nu ska vi på med fyllningen i den här och jag kommer trimma pastadegen lite först så att den är liksom rak och fin. Ja. Så jag skär av änden. Ja, det var två sådana långa degar. Precis, för vi ska ju göra ravioli och då har man ju liksom en del över den andra. Just det, just det. Ja, men då drar jag igång och fixar andra degen. Ja, men kör hårt på den. Medans Jonas kör på med sin deg här så kan ni passa på att prenumerera och kommentera om det är något speciellt ni vill se här på kanalen. Nu kommer jag börja fylla de här. Nu kommer jag ta en stekpanna samtidigt. Nu multitaskar vi lite. Nu har vi lagt fyllningen i raviolin. Det är klart. Vi ska snart stansa ur. Men vi ska börja göra våran sås till. Och då tar jag en klicksmör, typ 75 gram. Och sen så lägger vi ner den i en stekpanna och så får den smälta här nu medan vi fortsätter med det andra. Hur går det, Jonas? Jag försöker bara hitta tekniken, skulle jag vilja säga. Jag förstår, det är lite svårt med ravioli. Jag kommer börja stansa ut med den här ravioli-stansaren. Och jag kör dem kanske, ja men säg att de är 2 centimeter utanför fyllningen. Så att jag tar den och så rullar jag den över degen. Okej. Okay. Och rulla bestämt. Inget mjäkande. Nej. Så, och så har vi liksom en radda här nu med raviolisar. Då delar jag i mitten. Delar du raviolisarna i mitten? Ja. Aha. Nästan så att de kommer ut en och en. Ja, ja. Just det. Jag delar inte fyllningen. Nej. Nej. Nej, det skulle inte jag heller gjort. Nej, vad bra. Nej, jag tror kanske att jag tog en vänstersväng när det egentligen var höger. Hur är det med smöret nu hos dig? Just det, smöret. Men det ser bra ut. Det har börjat smälta. Det ligger här och det ska, fortfarande... inte, det ska inte brynas, utan vi ska bara smälta det. Ja. Jonas, är du med? Har du satt på smöret? Nej. Nej. Då vill jag att du gör det. Ja, jag gör det. Och pastavattnet kokar snart. Smöret har smält. Ja, vad härligt. Vi kan faktiskt köra ner... Lägg dina raviolis åt sidan lite grann. Ja. Och så tar vi en liten knippe salvia. De här har torkat lite grann, men egentligen inte tillräckligt. Men jag kommer ändå testa koken. Och jag lägger ner den i kokande vatten i typ 1 minut. Just det. Vi skulle ha någon salvia, va? Ja, precis. Salvian kan du köra ner i smöret. Då ligger jag ett steg före till och med. Oj! 2/3 rivet citronskal. En liten skjuts med chiliflakesen. Jag kör hela gänget. Hela gänget. Nu får hur de länge koka. Kokar de? Nej, två minuter. Ja, och det går ju alltid snabbt när det är färskt. Precis. Sen kan man känna lite om det känns som att de är bra. Och då lägger jag ner dem igen i smöret. Vi är nästan klara alltså? Ja, vi är nästan klara. Okej. Okay. De ska bara få ta lite smak av det här härliga smöret. Och det doftar underbart. Mm. Ja, jag tycker det. Jag känner... Oh. Jag kommer börja plejta, Jonas. Och här vill vi verkligen få med smöret. Så de har nu kokt i vatten och slutkokat i smör. Så... Oj! Ja, jag har börjat skjutsa ner dem i smöret. Har du väl
Oh, du har väldigt varmt där. Ja, jag märkte det. Ja. Jag vet inte varför det blev så. Nej. Det måste ha stått och... Det kanske är något med den här spisen nu här igen. Ja. Ge mig bara några små tricks här. Så du går utanför mina riktlinjer nu och improviserar lite grann? Ja, kanske. Ja. Okej, vi räknar ner från tre då. Ja. 3, 2, 1, 0. Oh! Wow! Okej. Mm. Jag ser på dina, de har ju verkligen... Det ser ut som att de kommer direkt från en fabrik. Och det, ja, det är imponerande faktiskt. Mm. Vad härligt. Måste jag säga. Men du, ska vi smaka? Det tycker jag absolut. Jag är sugen på den där. Jag är sugen på den där. Det är fair, det är fair. Mm. Oh. Mm. Gott. Mm. Tunt. Mm. Men fräscht. Och din? Mm. Du gjorde ju något som inte jag såg. Just det. Jag tänker att du kanske har drivit på lite parmesan. Ja, det var det som var mitt hemliga knep. Ja, vad häftigt. Är det okej, eller? Ja. Eller känns det lugnt? Det känns jättebra. Alltså, jag undrar ju lite grann vart fyllningen är. Ja, jo, men vänta, jag kanske kan guida dig. Ja, det är mycket deg att ta sig igenom. Jag är så spänd nu. Mm. Wow, du har brynt smöret också. Ja, just det. Mm. Mm. Jag blir lite tuggmotstånd. Mm. Det kanske inte är liksom en klassisk ravioli. Nej. Men det är ju en pasta i din egen skapelse. Så är det ju. Mm. Den här får man hemma hos mig. Mm. Det skulle jag säga. Jag kommer jättegärna på middag och äter den. Ja, men då kör vi. Ja. På lördag. Eller söndag. Ja, eller något. Jag får se. Ja. Jag ska kolla kalendern. Ja, men gör det. Mm. Receptet på den här raviolin hittar ni på arla.se eller i beskrivningen här nere. Och kommentera gärna något som ni skulle vilja se härnäst på matkanalen av Arla. Så får ni ha det bra så länge. Vi ses! Det gör vi. Hejdå! Ciao! Nu ska jag äta. Men jag kommer ta din. Du kommer göra det? Ja, jag tyckte den var god. Den var väldigt pepprig. Vilken ära. Ja.